Medan de här tjejerna simmar sina 100 meter så... Ja, Pernilla. Vi försöker att ta alla resterande prisutdelningar efter att vi har kört ren nummer 10. Kom igen, Erika! Kom igen, Erika! Bra, Pernilla! Kör! Först efter 50 meter, Pernilla Lindberg. Bra! 1:57. Vi ska se om hon lyckas, om det är rätt tid eller rekordtiden som är anmälningstiden. Då har vi någonting att gå på. Kör! Ovala Amatari. Kör! Malin på 3, 37-13. Edith 4, 41-09. Eleanor 41. Om anmälningstiden är rekordet så blir det nytt svensk rekord.